Sir. Jag ska berätta om Lena. Det var en dam där i min trakt. Hon fick grabbarna skeva. Hon är kartan utan skatt. Hon var polare med farsan, men med sonen fick hon napp. Och när pojkarna bråkade, ja fy fan, då gick det snabbt. Alla fastnade på Lena. Lena fastnade på någon. Hon gillar whisky i ditt öra tills du fastnar på en gång. Utan att du märker av det sjunger du på hennes sång. Så blir du kär i Lena, får hon dig att gå för långt. Okej! Jag ska berätta om Kalle. Det var en grabb från min ort. När Kalle väl lök upp, ja då sprang de andra barnen fort. Om någon behövde fixas, då var det Kalle som fick det gjort. Du kan ha träffat Adi Garren på en moppel i någon port. För Kalle kom från Ryssland, fyllde 47 igår. Och ja, Kalle han är Kalle, inte den som frågar hur du mår. För när Kalle ryter till, ja då hamnar någon på bår. Och när Kalle inte bråkar, sover han i något förråd. Okej! Berätta om Abbe. Träffa han en ute kväll. Efter första gången vi såg, sågs vi fan varenda helg. Han var en jävligt rolig prick och jag verkar ganska snäll. Men fick dig lämna frugan och vakna i en cell. Han är alltid populär, alla brudars favorit. Med Abbe blir du cool, han får dig tro att du är rik. Men Abbe han är falsk och han älskar dramatik. Han är med på efterfest men taggar alltid i panik. Hej då! Berätta om Eva, hon brukar gå på City Krog. Hennes dotter äter Molly och brukar dejta en idiot. På det glada 90-talet brukar Eva vara ihop med den största gangstergrabben ända tills att han fick nog. Men åren de har gått och nu är Molly överallt. På alla festivaler, varje helg på Östermalm. Molly gillar sex och har blivit sö som fan. Och gillar att träffa rika par någonstans där i Köpenhamn. Let's go! Låt mig berätta om Maja. Bosse var hennes bror. Hon svävade bland molnen, han höll sig nära jord. Jag lärde känna båda två på gården där jag bor. De fick mig alltid skratta via hemlisar i Okej! Okay.